Det är så lätt att hitta syndabockar om man vill. Och fast en häxprocesser hörde gångna tider till, så har vi inte glömt principen, den är allt för bra. Den kommer väl till pass när det är något vi vill ha. Och eftersom ju ännu inte allting är perfekt, så behövs det då och då ett passande objekt på vilket vi kan avreagera vår affekt och därigenom återfå en smula självrespekt. Vi behöver sällan någon lysande ursäkt. Det räcker många gånger med en påhittad defekt. Sen samlas alla rättvisans vänner till process, så pågår bakom lyckta dörrar vanligtvis till dess. Att dom i målet fallit efter fastställt formulär, efteråt förklarar vi vårt handlingssätt så här. Allting går ju ännu inte riktigt som vi vill, så då brände vi för säkerhets skull en häxa till. Det äckel som du känner för din egen existens, din brist på kompetens och din impotens, ditt eviga tvivel på din intelligens, din längtan efter ordning och struktur och konsekvens. De böcker som du borde läst men aldrig tittat i, de brev du aldrig skrivit och din fula fantasi. Allt det här är svårt att konfrontera fast du vill, så då bränner du för säkerhets skull en häxa till. Du drömmer att du ligger med Brigitte Bardot i tusen och en natt och sen i tusen och två. Du drömmer att du reser jorden runt som miljonär och utan svårigheter får precis det du begär. Du drömmer att du lever i lyx och överflöd. Du önskar att en särskild som du tänker på var död. Men du vågar aldrig säga högt det här du vill, så då bränner du för säkerhets skull en häxa till. Du har lust att göra någon illa med en kniv och köra över någon med ett lokomotiv. Utåt vill du gärna verka mjuk och sensitiv, fast du innerst inne helst vill vara rå och primitiv. Du älskar att se andra råka riktigt illa ut och tänka på små elakheter som du gjort förut. Men det är svårt att erkänna detta som du vill, så då bränner du för säkerhets skull en häxa till. Du är rädd för att få syfilis och gonorré, eller kanske cancer eller TBC. Annars är du för det mesta ganska så blasé och vägrar att ta ansvar och vågar inte se. Du snattar regelbundet om du bara kommer åt, och för att någon ska bry sig om dig brister du i gråt. Du älskar att betrakta dig som missförstått geni, och hellre än att gripa in så låter du bli. Du ljuger vanemässigt utan några samvetskval. Du har kanske inte råd att ha någon moral. Men lite skäms du nog när du ser vad du ställt till, så då bränner du för säkerhets skull en häxa till. Du hatar nog egentligen dig själv och det du gör, så varför inte tala med din hypnotisör? Säg vad du känner och begär betänketid. Säg honom att du faktiskt är en individ. Det är bara som du tror att du är invalid. Du måste börja tänka om, för det är ont om tid. Du är gammal nog
att veta vad du vill. Eller bränner du för säkerhets skull en häxa till? Genom att vi själva en gång tvingades ge upp, bär vi på ett ständigt hat mot dem som ändå sluppit undan och som hållit kvar en bit av sin vision. Vi kan inte tåla det, vi skrider till aktion. En bitter besvikelse, det är vad vi har kvar. Besvikelse och bitterhet är egentligen allt vi har. Det enda vi kan hoppas är att slippa reflektera, att få tro att allt är bra och slippa diskutera. Att slippa minnas och få tänka att vi har det gott, att få låtsas att vi faktiskt aldrig har förstått. Att få glömma att våra förhoppningar har grusats, det är en drog med vilken våra hjärnor har berusats. Och när vi påminns om det vi helst av allt vill glömma, av någon som trots allt inte upphört med att drömma, någon som förmår att se alternativ, skönja något bättre och kämpa för sitt liv. Då grips vi av ett raseri som skakar oss i grunden. Vi känner att vi står inför den avgörande stunden. Nu måste vi handla om vi inte ska förgöras, om inte våra självbedrägerier ska förstöras. Och plötsligt förstår vi i en galen konklusion att allt beror på just denna enda person. Allt jävelskap beror på den här konspiratören. Han står bakom allt det hemska, han är sabotören. Han har stiftat ondskefulla anslag mot oss alla, för att störta ner oss i fördärvet att förfalla. Han spinner lömska planer och lägger upp intriger. Han rår för att marken sjunker och att vattnet stiger. Vi offrar våra barn i ett cyniskt dubbelspel. Vi kallar gott för ont och vi kallar rätt för fel. Så sprider vi vår sjukdom till nästa generation. De schizofrena vittnar om vår kusliga mission. Paranoian kramar oss till Hammarforsens dån. Det känns som om vi skulle explodera inifrån. Det doftar svagt från länge sedan av häck och kamomill. Ändå bränner vi för säkerhets skull en häxa till. Att finna någon att skylla på, att bränna varje häxa, att statuera ett exempel, lära dem en läxa. Genom alla tider har vi haft detta behov. Ur djupet av vår skuld har vi skrikit efter ro. Vi korsfäste Jesus fast skulden var vår, och hela vår kultur är byggd på denna metafor. Vårt mänskliga tänkande är genomsyrat av myten om en sinnesfrid som gudarna gav. I den mån vi uppfyllde ett oavvisligt krav, så vi har lagt miljoner i en för tidig grav. Ty villkoret för sinnesfrid var offer i blod, och det var ett språk som vi verkligen förstod. De allra första kristna fick lida hemska kval. Vi slängde dem för vilddjuren i hundratusental. Sen blev vi kristna själva och till inkvisitionen släpade vi kättare till avbön inför tronen. Och de som vägrade fick den behandling de var värda. Vi får alla räkna med en del vi är beskärda. Alla de som tänkte stort och fritt men inte rätt fick lön för mödan på vårt eget speciella sätt. En del var kloka nog att inse att de hade fel. Galilei till exempel medgav för sin del att jorden trots tecken på motsatsen stod still. Så den gången slapp vi faktiskt bränna upp en häxa till. Biskop Brask var slug, han var en man för sig. En lapp i sigillet och så klarade han sig. Men i många miljoner fick vi judar brända,
så många faktiskt att man frågat hur det kunde hända. Men det händer hela tiden och det händer nu. Vem sätter eld på nästa bål? Det är väl aldrig du. Jakten på häxorna rasar som förut. För varje nedlagd syndabock så skjuter Lisa ut. Nåde de som råkat födas utomlands någonstans. Sådana förser vi lätt med både horn och svans. Och kommunister äter vi med klupande aptit. Och blänger snett på den som inte råkar vara vit. Allskönslösa existenser härjar i terrängen och kryper kring bland barndomsblommorna på sommarängen. Brottslingar och slödder av allehanda slag. Hedningar och halvblod förtestar natt och dag. Farliga fifflare smyger på tå. Misstänkta mörkmän i varje ögonvrå. I den gröna lunden slår en näktergal sin drill. Och under tiden bränner vi en liten häxa till. Nu ska vi tänka efter vilka tjänar på det här. Det finns en speciell grupp av människor som är glada åt att häxbålen flammar då och då. Och nöjda när vi andra jagar spöken i det blå. Det finns de som gnuggar sina händer med ett skratt när syndabockar pekats ut och bränts en valborgsnatt. Medan de går fria som har smutsigt mjöl i påsen. Fria att se om sitt hus och reparera låsen. Det finns de som nyttjar vår besvikelse och skuld. För att inte vi ska märka att de tar vårt guld. Som spelar ut vår skräck på ett så raffinerat sätt. Att vi inte längre vet vad som är fel och rätt. Det finns de som vet hur en slipsten ska dras. Som lärt sig hur vi förkrökta stackare ska tas. Vi märker ingenting för när de utför sina brott. Då slåss vi mot väderkvarnar liksom Don Quijote. De rumsterar ostört mens vi sneglar på något annat. De skäl i skydd av blåa dunster, något rent förbannat. Och ur bakhåll vittjas våra fickor mycket fort. Medan vi bestraffar dem som inget ont har gjort. Det finns de som likt en trollkar på en varieté. Lurar oss att se det som inte finns att se. Som trollar kort ur armen och bakar bröd i hatten. Som till ädelt vin förvandlar vanligt simpelt vatten. Och vi i publiken, vi applåderar häpet. Hej, en kanin ur intet, nej det var väl näpet. Världen vill bedragas och knappt någon tänker på vilka som har betalat hela denna show. De som tar hem vinsterna på varieténs roulette. Står i dimridån och kastar fram en falsk polett. Och vi som står och spelar börjar anklaga varann. Det var han, nej, det var han, nej, det var faktiskt han. Vi söker oss en syndabock och spelet rullar på. Och lampor blinkar, ska vi aldrig lära oss förstå. Att det är något skumt med att banken alltid vinner. Trots att häxmålet i hörnet oavbrutet brinner. Det tjänar inget till att jaga häxor i det blå. Det är spelets regler som vi måste ändra på. Utfall på rouletten kan regleras som man vill. Vi behöver inte bränna upp en enda häxa till.